Håll on fire, Mike! Tjena, tjena! Välkomna till Fire Mike öppna paket. Ett fyrkantigt låda idag och jag misstänker vad det kan vara idag faktiskt. För en gångs skull. När vi ser. När vi öppnar. Vad kan det vara den här egentligen? Hoppas nu att det är det som jag misstänker. Det var hemskt vad jag var väl inslagen. Kommer den. En Xbox-kontroll. Då ska vi se ingången här. Hur de har slagit in. Där verkar det vara en ingång. Så här ser han ut. Och medföljer batterier i den. Och lite böcker och här bara i denna. Det är lite broschyr bara. Vi ska se. Jo, den lite strävar här med. Där är knottor på de här så kan jag känna lite skönare. Så man kan vara verkligen med spelsvängen. Och sen det nya med den här versionen som har släppt nu, det är att de har en där. Det är en liten knapp. En liten sån share-knapp. Så man kan dela innehållet som man har där med vänner och bekanta när man spelar. Så ett tryck på den bara så när som helst spelet så kan du meddela på din spelvideo eller skärmdump direkt på sociala medier och liknande. Annars så känns den. Så den har jag nog också bytat ut den knappen. Det var ju samma med 4 innan. Nu är det en hel knapp istället. Så den känns faktiskt skön att hålla i. Sen här där. Ska vi se. Japp. Varje batteriduckan. Och så. Trycka ner batterierna i. Så är det faktiskt uttag. 3,5 mm uttag för headset, direkt kontrollen. Och den lilla knappen för att para ihop den med. Ja, men den känns faktiskt skitskön. Så att, men den kostade fortan visserligen, men det köpte den på Elgiganten. Men den är skön att hålla i och helt underbar. Så jag kan väl rekommendera den här nya den senaste kontrollen de har släppt. Ha det riktigt gött. Så ses vi i nästa video. Tjingeling!